Allt är väl med världen, vi är i guld 4 och förhoppningsvis så kommer det här bli en aningen trevlig kväll med Rainbow Six Siege. Fram tills den där sekunden då vi förlorar horribelt på grund av domedagen. Vi spelar Somebody Set Us Up The Bomb och here we go! Ja, det har vi redan skrivit. Vi börjar som defensiv på bomb, så vi hänger väl på resten och vi kör väl helt enkelt rook då. Barbwire kör vi, så att vi kan få ut lite mer av det. Vänta, varför gör jag dock? Jag skulle välja rook, sådär. Herregud. Välja dock, det går inte för sig. Jag menar, docks MP5 är ju precis likadant som rooks, så kunde blivit lite läskigt där. Jag spelar i och för sig oftare mute på defensiven nu för tiden, men i just det här området så föredrar jag nog Kur. Rook. Ej, denna sjöblet, tycker blet i drack. Good evening, Mr. Putin. Good evening, nice to meet you. Could you do us a favor? Just fire Trump. Just release whatever you got in him. I will rent my big rocket. Also, don't invade Finland. Finland might be mad. I eat Finnish for breakfast. Finland is like my little brother. I like to help. Så har vi satt tonen för det här spelet. Pick up the armor or I'll shoot you in the face. Fungerar alltid. Hotar man bara med att skjuta folk om att de ska plocka upp armor, så gör de det. Förutom någon som inte har plockat upp armor. God damn it. Stand clear! Så, en lucka är öppen. Spärrar vi av lite siktlinjer också. Och lyckades dölja bombens position från våra härliga herrar här. Så. Kommer de? Op4 has located a bomb. You know what to do. Hålla utkik här. Bra, det jämnade ut sig. Det är någon som är där i fönstret. Jag var nära på att skjuta min hans gadget bara för att jag inte insåg att det faktiskt var. Alltså, det såg. Nedkämpad. Jag vet inte om han är där eller inte, men. Nice. Oh. Hårt liv för Blitz där. Då så, jag tror att vi väljer Police Line och så väljer vi Thatcher. Såvida inte någon inte väljer Fermite. Alltså, jag skulle gärna vilja köra den klassiska lilla kombinationen. Ah, han valde Thatcher så. Så vi väljer väl Gas Station eftersom Thatcher är där. Så.
Loadout är helt okej förutom att vi ska ha en Claymore. Fuck me! Oh dear lord. Soon. We need to locate a bomb. Garage is clear. Drone has located a bomb. Verkar de som de är på samma plats som vi var på. Inte en dålig plats. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Vi får hålla koll på fönstren också. The diffuser has been secured. Proceed to bomb location and defuse it. Vi har inte diffusen, vilket är trevligt. Dock så är jag lite konfunderad för att jag kommer av någon anledning inte ihåg vart kameran är på den här delen av... Där var den. Nedkämpad. Alltså problemet är att jag kan visserligen hala ner mig här. Jag kan visserligen hala ner mig här, men det är inte logiskt för mig att göra det bara. Ingen här heller. Ah, fan, jag missade. Vi har förlorat vår Maverick. De har förlorat en Valkyrie. Jag behöver veta om det finns någon i trappan eller om det finns någon i badrummet. Inte i badrummet. Ah, jag chansar väl. Vad jag tänker göra nu är synnerligen dumt. Wow, fan, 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 fan! Som sagt, synnerligen dumt. Jag kollade trappan och insåg för sent att där var någon. Och det värsta av allt är, hade jag bara stannat där så hade jag fått en gratis kill. Åh, så surt. Så jävla surt. Hade jag bara stannat i den förbannade trappan så hade allt gått vägen. Det är sånt som händer ibland. Men ändå så surt. Ja, ska vi vara i garage kan jag lika gärna vara mute så. Får vi se om det här blir ett av de där spelen då ena sidan är väldigt bra på defensiven. Okej, så då har vi en Cade här också. I'll do the hatches. Cade kommando. Ja, han gör hatcherna. Då gör väl vi någonstans runt A då. Down to 10 seconds.
Här blir lite segt, men jag har brios så allt är väl. Okej, okay, Cade befinner sig just, har just nu det till att elektrifiera en hel del här. Jag placerar mig i reserv ifall det skulle misslyckas. Det vill säga om de har en Thatcher. Ooh. Verkar som fienden går helt via A. De har sett mig. Server room. Bam. Watch the garage door, there's at least one outside garage door. They're inside garage. Det var faktiskt ett snyggt anfall från dem. De kom från i princip alla möjliga håll samtidigt. Det var väldigt snyggt av dem. Bomb diffuser in place. Nice try. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Det där var riktigt jäkla snyggt av dem faktiskt. Finns ingenting att säga om vad de gjorde där. Det finns en hel del att säga om vad vi gjorde fel dock, men... Vi kör väl gas station och förmar det igen då. Och vi hoppas att vi kan ta igen den här vändan, men vi kommer nu se inte så mycket på det här laget. Nej, men vårt största problem var att de lyckades bryta sig igenom Cades elektronik där utan att jag faktiskt hann lite tid, för jag hade mina jammers kvar. Garage. Jag hade mina jammers kvar. Jag hade egentligen utan problem kunnat placera ner dem där när jag hette, men så länge det är elektrifierat så riskerar jag bara mina jammers på det viset. Så. Jag tror fan jag tror de hade en Thatcher dock. För det var nog han. Men jag är inte säker faktiskt. Just nu har de en bandit i alla fall, så jag kommer att tvungen att invänta bandit innan någonting annat händer. Kameran nedkämpad. Håller koll på dörrarna. Ja, jag kommer behöva Thatcher här alltså. Behind the white truck. Drop
out the diffuser. Fan också. Den får vi plocka upp. The diffuser has been secured. Okej. Okay. Tango down, unknown. Planning. Give me cover. Diffuser is active. Protected at all costs. Planted. Det finns en claymore där nu också. Op 4 last operator standing. En kvar. Nice. Tango down. Op 4 neutralized. Mission successful. Det var inte dåligt spelat av mig faktiskt. Då tog vi igen det i alla fall. Vi kör med ut igen då. Men den här gången kör vi fan med MP5-man. Så att vi har den. Hagelgeväret är nice, men... just nu så avhåller jag mig från hagelgeväret om vi ska hålla den punkten. Jämn match i alla fall. Mycket jämn match. Jag ska se om vi har en Cade. Så kan det vara en... ja, vi har Cade igen. Det kan vara en idé för mig att försöka placera ut allt lite längre bak. Och framförallt så kan det vara en idé för mig att stänga av... Det kan vara en idé för mig att stänga av siktningslinjerna. De höll vi fasansfullt öppna förra vändan. Så vi börjar här. Inte för att det är en speciellt nödvändigt att börja just där, men jag vill ha avspärrade siktningslinjer. Okej, okay, så den där delen är nu inte skyddad. Så vi placerar ut några jammers. Vi placerar faktiskt ut två stycken rakt av. Så att det finns ett ordentligt skydd där som också kan användas mot drones. Jag önskar att de inte öppnade det där hålet, för det där hålet är en del av problemet. Hej och nej. Åh, oh, kom igen. Det här var surt. Vi fick en injury på Firmite i alla fall. Det var väldigt synd att vi inte fick... en sprängning på den där Nitron. Hade den där Nitron gått av så hade det varit en riktigt jävla stjärnsmäll. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Hepp, då tog de det stället igen då. Fråga här, vad fan är den enda som försvarar bomben när jag bokstavligen dog in till bomben? Ah, ja. Vi kör väl samma kit igen då. Det är inte så mycket att välja på den punkten.
Skynda på och ladda. Jag är inte säker på om de är i garaget den här vändan också. Jag skulle inte vara dem, jag var dem. Anledningen till det är för att... Jaha. Jag tyckte att vi tog garaget rätt övertygande förra vändan. Så, de har en bandit där. Åh, han bandit-trickar inte. Stackars lilla bandit. Du måste ju bandit-tricka. Annars kommer pappa Thatcher och tar dig. Nu spelar jag i och för sig inte Thatcher, men hade jag spelat Thatcher den här vändan så hade jag haft väldigt kul åt det där. Och så var det här förbannade FPS-omladdningssyndromet. Minsta skott avlossat. Alltså, två är overkill här alltså. Lägg av! Maverick, vad gör du? Varför är ens Maverick? Vem har... Defusen inte ens här. Jag skulle vilja ha hit den om jag kan få vara så bold. Jag skulle absolut vilja ha hit den. Murder holes in the windows. Corridor, bandit. Varför har inte vi diffusen här, är då frågan. Diffusen borde vara här. Eller så får vi helt enkelt, fortsätta att ge täckande eld från avstånd tills dess att den kommer hit, eller de bestämmer sig för att planta. Okej, Smurf Killer får jättegärna komma hit. Corridor! Ja, det var jäger visserligen, men detaljer. Café, probably. You must recover the diffuser. Varför har den... Nice, hold on. Jag är mest så här, varför planterades inte den förbannade diffusen? Good job, guys. Vi får se hur... Lord Changa! Eller inte. Frågan är om vi verkligen ska välja Mute eller om vi ska välja någon annan den här vändan. Alltså jag väljer fan med Maestro. Han kommer ändå välja Cade, så då kan vi köra någonting helt annorlunda den här vändan. Dessutom så har Maestro lite bättre ställen som man faktiskt kan placera de förbannade Evil Eyes på. Och en fasligt bra kulspruta. Tydligen är vi här uppe nu, men den saken spelar mindre roll. Maestro är nästan bättre här uppe än vad han skulle varit där.
location compromised. Plan accordingly. Vi har en evil eye där. Ur vägen, kamera flicka. 10 seconds left. Kan vi placera dig där? Lite sånt. Och lite sånt. Så. Då övergår vi till att avspana med våra onda ögon. Eller som Reinfeldt skulle sagt, drog ögon mitt i ansiktet. Alltså, folk klagade en hel del på Anders Ygeman, men hade Moderaterna vunnit då hade vi fan med fått tillbaka i Beatrice Ask. Och någonstans känner jag att jag vill inte ha någon av dem. Shoot yellow. Ooh. Ah, det var tydligen någon i trappen. Stairs. Synd att jag inte har någonting att ta mig igenom den där luckan med bara. Det hade varit väldigt användbart just nu. Det där är liksom ett av problemen med Rainbow Six Siege, där jag ser det som att jag har redan hamnat i skydd. Men ändå av någon anledning dör. För som sagt, jag ser det där som att jag har hamnat i skydd. Men, vi får se. Det är overtime så det spelar egentligen ingen roll. Vi får se om de fattar den referensen. Jag vill sätta lite press på... Ja, det var dumt av mig att bokstavligen välja den kullen att dö på. They're moving on A. A. Blitz and fuse. They don't know where it is. Op 4 has located a bomb. Just help Kevin defend the fuser. One friendly operator remaining. Kom igen, Kevin. Du snarar det. 25 HP. Sorry, I mean Captain. Ah, fan också. Han fick honom! Just live. Live! 5 seconds remaining. Well done! Good job. Mission successful. Det var riktigt jäkla snyggt. Stackars fuse. Så, vi kan väl köra. Eller för sig, de tänker köra. Jag kör gas station jag också. Men vi kör väl Thermite då igen då. Varför bryta en vinnande streak? Jag menar, när jag hoppade över till Maestro, då försvann ju helt plötsligt allt vad vinnande streak hette och jag började spela skitdåligt så. Framåt.
De är i alla fall inte i garaget, så alltid något på den punkten. Jag är inte säker på om vi har anfallit någon av punkterna här uppe. Men å andra sidan, vi har råd att förlora den här om det skulle vara så. Vi har anfallit dem på den punkten. Så, kameran nedkämpad. Vi rör oss in här. Det här var dumt av mig. Jag såg ett hål för peeking, men... jag borde inte avslöjat mig så jäkla uppenbart. Alltså hela mitt avancemang just nu är... Och så har jag diffusen också. Fan också. Jag vill inte ha det här ansvaret! Ja, vi hoppar upp. Legion is down. Snacka om att vi hade timing där alltså. Op 4 last stop standing. Sista jäveln är antagligen väldigt, väldigt försiktig. Så jag tänker inte vara det. Jag tänker göra det här. Får se om det här funkar. Nej, det fungerade inte! Jäger is in the stairs. Ground floor, moving up. The diffuser is there as well. Och det värsta av allt var verkligen att jag hade hoppats på att kunna svänga mig in där och plantera diffusen. Så gick det inte riktigt. Let me scan him. It's in the stairs. Nice, well done. Vi kom fan på andra plats, vilket inte är illa alls. Hard fought victory. Det blir alltså inte någon eldshow, men jag är inte missbelåten med resultatet. Så, då ska jag bara ordna en sak så vi hoppar över till vänteläge så länge. Var en person där som ville spela så ska bara bjuda in vederbörande. Oh, vi fick ett alfapack. Vi kan ta en titt på vad vi fick. Så vi fick Rare Headgear Bones för your last alpha pack. Alltid trevligt med lite castle-saker. Good to go. Yes. Då sätter vi igång och hoppas på det bästa. Det blir antagligen bara en match till för mig, men... Ja, det är samma för mig, så det är lugnt. Gott. Samma rank också. Det underlättar matchmakingen. Eller rätt sagt, det garanterar att jag inte hamnar med bara en massa silvers. Så. Så det är väl så. Då har vi fått en helt fientlig pre-made på en karta jag inte alls tycker om. Det här kan bli intressant. En mycket intressant match indeed. Vi kör väl helipad och så... Alltså jag är lite osäker alltså. Hello. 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 Hey. Eftersom någon har valt Hibana så kör jag Thatcher. The enemies have like a full squad and we have as well because we all have mics, you know. Yeah, we're better. Speak for yourself, I'm copper. Wait, you're copper? Yep.
I would be lower, but the rank system does not allow it. Inväntar vi bara på att fiendens squad också ska synkronisera sina laddningstider. För det verkar de tydligen inte ha gjort. Tvärtom så verkar de vara väldigt förtjusta i att någon av deras jävlar... Alltså det här är någonting man ser relativt ofta skulle jag nästan vilja säga. Att du har liksom fem personer varav... Och så är det någon i deras squad som alltid har skitladdningstider. Och lite som den här handbollstränaren som inte ville byta boll när en målvakt på motståndarlaget var färgblind. Så känns det lite som att de ibland, att det är avsiktligt. Att folk i random queues ska ragequitta. Och ge dem en enklare match. Det är bara det att det finns få vettiga människor som ragequittar i rank. Därför att då förlorar du ju din rank oavsett. Ah, ja. Vi ska i alla fall ta oss en titt på nedervåningen och när vi har gjort det så ska vi röra oss mot uppervåningen. Sen så är det så att bara för att ett lag är en squad så betyder det inte nödvändigtvis att de vinner. När jag och mina kollegor tränade inför Nordic-turneringen och King of the Nordic, alltså vi vann inte bara för att vi var en jäkla massa på samma lag. Det gjorde vi inte. Jag inser också att jag har Claymore, vilket jag egentligen inte vill ha som Thatcher. Jag brukar vilja ha Breaching Charges som Thatcher. Drönare är i position. Device is going dark, very dark. Ah, fan också. Jag skulle pinga den där skölden, det gick inte. Ying is behind the shield in the side room. Okej. Det är lite sådär, hur visste han ens att jag var där? Jag brukar inte vara så, men i det här fallet så vill jag faktiskt få det undersökt. Det där var lite för suspekt. Ah, ja, han har gått i alla fall till att hämnas mig, vilket är trevligt. Men alltså, ett enda random skott där. Som sagt, det kan vara det jag nämnde förut, att det man ser inte alltid matchar med killcam. Eller det man upplever inte alltid matchar med killcam. Det kan vara det. Men jag har lärt mig att... Ibland är det helt enkelt bara bättre att trycka på den där report toxic-knappen och gå vidare. För mig är det liksom det slutgiltiga argumentet. När man väl har gjort det finns det ingen anledning. Då är det liksom, då är det någon annans händer. Boss. De spelar jävligt snyggt. Hallonglotta, inte riktigt ace, men åtminstone en clutch här alltså. Roliga var att det som skulle vara ett skämt med Copper visar sig just nu. Hold on. Och det måste ta lite på deras moral också att förlora som en squad mot på det här viset. Men nu måste jag verkligen börja göra min del av det här liksom. Misstaget jag gjorde mot Echo, det var att jag stod stilla på en och samma plats. Och det borde inte jag ha gjort. Jag borde röra mig betydligt mera. Det är inte ens en fråga, det är ett konstaterande, utan det är vad jag gjorde fel. Så. Framåt.
Då försöker vi göra lite bättre ifrån oss den här vändan då. Bomb location compromised. Plan accordingly. Get, pick up your fresh and juicy armor. Thank you. Shoot the drone. Vi plockar lite armor. Armor är alltid bra att ha. 10 seconds. You don't reinforce it, excellent. 5 seconds and counting. Bomb located by op 4. Så, tack så mycket. They're repelling my side. Ajda. Inte bra. Outside. Vi fick en av dem i alla fall. Sledge on ping. Fan. Bra flash av dem. Det är bara det att flashen fungerar ju aldrig så när jag använder dem. Nåväl. Bra placering av Blackbeard också. Hade jag bara stannat så hade jag överlevt det där. Men det är sånt som är lite knepigt att veta. Hyperkill är on point där med sitt lilla killhole som sträcker sig tre väggar. One friendly remaining. Ah, fan också. Nice try. Jag hade hoppats på att det... Att han skulle se pingen där, men det gjorde han inte. Nice try. Ja, just det. Jag vill ha breaching charge. Sådär. Vi ska inte plocka upp defusen. Men det är en intressant match i alla fall. Vi verkar vara någorlunda jämnt balanserande. Så. Så. Då får vi väl hoppas att vi kan jämna ut det här lite. Alltså en sak jag aldrig kommer förstå, det är att jag kan förstå varför folk fuskar själva. Jag kan förstå varför folk fuskar själva. Ibland så vill man bara liksom känna sig lite halvt odödlig. Jag håller på att spela Homeworld just nu och jag spelar det med en trainer. Det vill säga ett litet program som gör att mina skepp har... Att jag har oändligt med skepp och oändligt med pengar och allt sånt. Det är single player. Så liksom, jag kan förstå varför folk fuskar. Jag kan absolut förstå varför folk fuskar i multiplayer. Det finns gånger du har önskat liksom att bara för kul hoppa in i en casual match och med bara liksom för att vara bäst på plan och vara det odiskutabelt. Så jag kan förstå varför folk fuskar. Och jag, med den ladder anxiety jag har nu så kan jag också förstå att folks ego möjligtvis inte kan tåla att man förlorar. Men jag kommer aldrig fatta hela den här grejen med att bli boostad av en cheater. Visst, du får rank, men utan cheaten så kan du ju inte hålla den. Det är liksom... Vad fan? Echo on ping.
Det intressanta var ju dock att om man sköt härifrån. To engage him. Pinked. I knew the thatcher here on ping. Copy, on my way. Passing through. EMP'd. Done. Do it. Calling him. Mira. Snyggt. Nice. Där fick den jäveln. Cage is free. Lesion at the end of the hall on ping. Finns det en valk cam här vi missat eller? Underneath kitchen. Bandit. Lesion on ping. Ah, fan, jag missade. Dock behind the bomb to your right. Det var en bra breach fram tills dess att jag började fucka upp saker och ting. Dessvärre så verkar det som att Sofia må... Nice try. Come on, boys. Alltså, jag vet inte riktigt vart i helvete det där föll samman, men vi hade en bra... Jag tror att vi borde pushat mer. Jag tror vi var för passiva. Lät dem ta initiativet och diktera vår... Diktera... arbetsfarten för oss. Jag tror i alla fall att det var det vi gjorde fel. Jag har fortfarande brio kvar och det är awesome. Ge mig onaturligt mycket energi också. En sugar high som antagligen gör att jag kommer att få sova i natt. No, I'm sorry. Legion, if you can move in a sec. Jammer. Det här var också ett sätt att göra det på. Bomb locations are secure. Så. Fördelen med att vara här är att det finns en liten flyktväg här om vi skulle behöva. Ja, det var en valkcam. Då skulle en glass placeras längs med den siktlinjen så. Ah, fan också. Jag hoppade ner lite för tidigt. Crash.
Här är fan inte ett dumt ställe att försöka stå och hålla. Det är fan inte det. Jag borde egentligen byta sikten så att jag med siktets hjälp ser vilket vapen jag använder. För jag glömde bort det där ett tag. Jag trodde jag stod och siktade med Mac-10. Bara hagelgevärt. En fiende har disconnectat, vilket är bra för oss. Vi behöver dock skjuta lite mer av dem om... Hey, smoke. There he is. Jag uppfattade there in som att de var vid andra fönstret, det var de inte. Hade jag insett att så inte var fallet så hade jag kanske... Snygg run out. We got gems, don't stress so much about objective. I'll tell you when the plan. Behind you is one, on ping. Playtime. Blackbeard is in, Blackbeard is in. Blackbeard planting! Monty's Monty, right on finger. Nice, he was right. Monty. Well done! One on four remaining. Bomb defusing device. Well done! Thank you. Thank you. That was jäkligt nice. Jag tror man kom tillbaka där i alla fall. Ja, men vi kör väl Fetcher igen då. Lite nedhållande eld har väl ingen dött av, förutom väldigt många personer, men ni förstår vad jag menar. Infermite, Montagna, and IQ. Står 2-2, vilket är fan inte är världens sämsta score att ha. Framförallt inte med tanke på, som sagt, de är en pre-made. We need to locate a bomb. Tydligen kör de exakt samma strategi. Jag visste inte ens att den var en grej. Men tydligen så är den det. Den är inte dålig alltså. Jag tänker hoppa upp med Fermite. Följa Fermite. Och i princip bara sätta igång. The diffuser has been secured. You must locate and defuse a bomb. Alltså fan, jag låter honom springa först. Var är det objektet? Ja, awesome. Nej, exhibition. Okej. Ah, fan också. Kan lika gärna plocka upp det. Så då vi, ska vi packa igen drönare där. Device is
They're doing runouts, but I got the shock wires, three of them. Cover me, reloading. Nice. They got castle. Same strat as we did. Yeah. They're doing very limited runouts though. Ooh. Moving around, watch out for the open window. På tal om öppet fönster. Liksom. Ah, from behind he ran out. By the wall outside and the door. Nice. Ah, fan, jag gick rakt in i den där. Well done. Op 4 eliminated. Snyggt. Med IQs maskingevär också av alla jäkla saker. Match point defend. Jag kör no vote här, utan jag låter alla andra bestämma. Mute. Bra val. Vi kör MP5K istället och vi kör pistol istället. Alltså jag vet inte varför, men jag tycker inte om kombinationen K-pist och K-pist. Jag gör inte det, utan om jag väljer K-pist som ett av mina vapen, då vill jag liksom ha en vanlig pistol som andra vapen. Och anledningen till det är nog för att jag vill variera eldhastigheten. Jag vet inte om det makes any sense, men det är så i alla fall. Här matchen går faktiskt förvånansvärt bra. Okej, skyddig. Bomberna måste skyddas. Sätt en jammer där. Var har vi... Jag hörde en drönare. Fan. En och två. Så. Can someone blow this up? Jag hoppas det där var från egna styrkor, därför att... Ja, det finns en Evil Eye som hjälper mig att täcka upp det här stället. Fick inte en kill mer än, men... Kanske åtminstone någon som blev lite skadad. Ooh. Well, like, great engagement.
Yep. Jag är lite orättvis. Om jag blir dödad genom att någon lägger ner täckande eld så borde de också bli det. Call Your Hit är en liten airsoft-referens, den har liksom ingen bäring i... Där är det, jäklar! Ah, fan, han var ju där! Spread out! Det där med spread out kom lite väl sent. Den här teamkillen var väldigt olycklig. On ping. Don't go looking for him. Play time. Du kommer ändå inte få MVP. Så spela för guds skull tid. Don't have to peek. Just play time. 15 seconds and we win. 15 seconds. Brum brum. Easy plat. Clap clap. Hold on. Som sagt, behöver inte pika. Aj. Jag var kanske inte så jäkla duktig i andra spelet. Vilket kanske säger någonting, men... Fortfarande inte... Guld 3 dock. Men det får räcka så för ikväll. Och det har varit faktiskt jäkligt skojiga spel där. Framförallt eftersom vi vann då. Men också för att de faktiskt var väldigt jämna. Mycket bra.